Hej, dagen. Jag sitter, är en del av oss pappa. Klockan är 8. Min lilla måltid består av vatten. Okej, sån här. Nej, frukt. Jag. Kan du få öppna någon? Det är så här, ja. Så där kan jag sitta och äta varje dag. Men vi hade precis examen och sådär. Det är väldigt jätteskönt att jag är på vlogg. Vi använder... Jag ska... Hej! Hej! Jo, förresten, det gick det här som skit. Men nu är det alltså. Det var runt så. Jag tummar upp för det och tummar upp för tummar upp. Sommarlovet. Vi vill bara vänta och se när det kan komma. Så vi skålar. Säg hej då.